är jag i Lund och har ätit på McDonalds. Eller jag är fortfarande i McDonalds och jag har ätit en Happy Meal. Och så har jag också ritat. Och det är ett pyssel. Så ser det ut. Det är inte riktigt klart. Oj. Men det är som ett vanligt pyssel. Jag har också lekt där ute. Vid det här ruskanen och det. Och i Happy Meal så fick jag det här flygplanet. Det är så roligt. För det flyger nu så himla bra. Det här flygplanet. Och nu sitter jag på McDonalds. Nu så ska jag spela fiol. Och vi har varit i McDonalds. Och ja. Så nu ska jag spela fiol. I den här kyrkan ska jag spela fiol. Jag spelar i den här kyrkan och nu har vi fikat. Vi har övat och snart så är det konsert och nu äter jag en kaka.